Saint Barthélemy. Vi svenskar är extra välkomna hit då det var Gustav den tredje som deklarerade att öns invånare för alltid skulle befrias från skatter och dylika pålagor. Han ställer sig på något avstånd och med piskan slår knäppsmällar på slavens bara kropp. Och stora skinn samt köttstycken följer ofta med ifrån kroppen. Den vackra ön har fortfarande kvar sina svenska gatuskyltar. Svenska gatuskyltar? Nej. Nej. Nej, det här funkar inte. Vår kunskap om Sankt Barthélemy och Sveriges inblandning i den transatlantiska slavhandeln är ju närmast obefintlig. Vad hände egentligen på den svenska kolonin Sankt Barthélemy i Västindien på 1700- och 1800-talen? Har Sverige en mörk historia som vi inte vill komma ihåg? Gustav den tredje, även kallad teaterkungen, regerade Sverige i slutet av 1700-talet och är känd för sitt stora kulturella intresse. Men det som är mindre känt är att kung Gustav också var mycket intresserad av att skaffa sig kolonier och att bedriva slavhandel. Sverige var ju en ständig statsbankrutt på andra hälften av 1700-talet i princip, så det behövdes pengar. Och man ansåg att slavhandel kunde vara ett bra sätt att få in pengar till statskassan helt enkelt. År 1784 lyckades Gustav den tredje förhandla till sig en liten karibisk ö av kolonialmakten Frankrike. Sverige blev då delaktig i den så kallade triangelhandeln. Slavarna fördes med skepp från Västafrika till Västindien, där de framförallt tvingades arbeta på stora sockerplantage. Sockret som producerades i Karibien skeppades sedan vidare till Europa och Amerika. I Amerika tillverkades spritdrycker som skeppades tillbaks till Västafrika, där nya slavar köptes upp och med närmast ofattbar effektivitet packades på skeppen. Neger är ett ord som man använder synonymt med slav. Om det är en fri svart person, då säger man en fri kulört, en fri färgad, en fri svart. Men neger, då är man slav. Miljontals afrikaner förslavades och kolonialmakterna i Europa blev allt rikare på avkastningarna från den här triangelhandeln. Men den här svenska slavhistorien har länge varit nedtystad i Sverige. Och det var mest av en slump att historiker Fredrik Thomasson började gräva djupare i det svenska slavsystemet i Karibien. Jag har en bekant som jag lärde känna när jag doktorerade, en dansk forskare som har sysslat med liknande frågor på de danska västindiska kolonierna. Så jag, när jag läste hennes bok så tänkte jag, vad är den svenska boken om det här? Den fanns inte. Att jag såg det som något slags tomrum. Sankt Barthélemy, ja. Ja, precis. För det är själva samlingen, det är inte Lambor, va? Det första jag gjorde det var att jag gick till Riksarkivet, som man gör som svensk historiker. Man går och kollar vad finns det för material i arkiven. Av säkerhetsskäl får inte ens forskare tillträde ner bland alla originalpapper som bevarats här från den svenska historien ända sedan början av 1600-talet. Här nere under jorden, i atombombsskyddade rum, har stora delar av Sveriges koloniala historia legat bortglömd i över 200 år. Ska vi ta och börja med den där? Nu är det ett B. Ska ta ett A. Fredrik Thomasson är första forskaren på flera decennier att studera arkivmaterialet om Sveriges tid på Sankt Barthélemy. Och en av få som någonsin bläddrat i den 200 år gamla slavlagtexten, Code Noir. Här är den här slavlagen och den har ett antal olika artiklar. Här står det article premier. Den är alltså på franska. Det är en ganska abstrakt lagtext som berättar vad som händer när olika människor gör olika saker. Insikten för mig i det här projektet det var nog inte så mycket lagtext utan det var när jag började titta på faktiskt domstolsprotokollen. Hur applicerades den här lagen i domstolen?
Så Fredrik Thomasson gick alltså vidare från själva slavlagen till de domstolsprotokoll som kontinuerligt antecknades på Sankt Barthelmi för att verkligen finna sanningen om det svenska slaveriet. Och han hittade en hel del av de här viktiga dokumenten på Riksarkivet i form av mikrofilm. Papper som till viss del fotograferats på 60-talet ur de franska kolonialarkiven, dit all dokumentation samlades när vår svenska koloni åter blev fransk i slutet av 1800-talet. Alltså de första dagarna jag satt med de här mikrofilmerna och började titta på materialet från då domstolen på Saint Barthélemy så blev jag mer och mer deprimerad. Jag tänkte att det här kommer aldrig gå att göra någonting med. För de är förmörkade, det går inte att se, men det ser ut som att pappret har typ brunnit upp och torkats efter. Det går inte att läsa. Mikrofilmerna var så svårlästa att Fredrik Thomasson fruktade att de gamla dokumenten blivit förstörda under en stor brand som vi vet härjade på de franska kolonialarkiven på 1950-talet. Men frågan är då om det finns någonting kvar från vår koloniala period i Karibien som trots allt pågick i nästan 100 år. På Etnografiska museet i Stockholm hittar vi ett av de få föremål som faktiskt finns bevarade. Det är en kniv som läkaren Samuel Falberg tog med sig från Sankt Barthélemy. Och förmodligen så är det en afrikansk kniv. Vad säger det oss att vi hittar en sån här västafrikansk kniv på vår koloni Sankt Barthélemy? Ja, det är ett tydligt bevis på att Sverige var en del av slavhandeln. Svenska slaveriet pågick i över 60 år och avskaffades den 9 oktober 1847. Förra året utropade franska regeringen den 9 oktober till officiell minnesdag. Samtidigt röstade Sveriges riksdag ner ett förslag om att införa en liknande dag i Sverige. Och man kan ju fråga sig varför. I värsta fall kan det ha att göra med andra strömningar i vår tid som har med främlingsfientlighet och sånt att göra. Och att det kanske är känsligt att lyfta fram detta. Tillbaks till Fredrik Thomassons jakt på vår bortglömda slavhistoria. Hur var det egentligen med branden på kolonialarkiven i Frankrike? Efter 1,5 års förhandlingar med de franska myndigheterna så fick Fredrik Thomasson tillstånd att komma in i de franska kolonialarkiven för att läsa originalen. Och i samband med det tog historien en helt ny vändning. Det visade sig att det var inte brandskadat utan det var vattenskadat delvis. Man hade alltså släckt branden och det hade vissa av dokumenten blivit vattenskadade. Men frågan återstod fortfarande. Var dokumenten läsbara? En ganska stor spänning. Man öppnar den första kapslarna då. Eftersom jag har sett de här mikrofilmerna så tänkte jag att allting skulle vara i helt bedrövligt skick. Men det visar sig att det mesta, i princip nästan allting, inte riktigt allting, men nästan allting som jag har tittat på än så länge, det är fullt möjligt att läsa. I nuläget har Fredrik Thomasson gått igenom tusentals med domstolsprotokoll. Och en av de historier som nu för första gången kan återberättas i sin helhet är fallet med svenskägda slaven Susanna. Hon hittas en morgon helt sönderpiskad på trappan på guvernörens hus. Och den svenska läkaren som då heter Samuel Falberg undersöker henne och försöker plåstra om henne det bästa han kan och skriver sedan ett läkarintyg till domstolen att hon är så illa piskad att han fruktar för hennes liv. Ja, det visar sig att läkaren Samuel Falberg, ägaren till den afrikanska kniven, också dyker upp här i fallet med slaven Susanna. Och i den här slavlagen så står det i, finns det en paragraf som säger att man får piska sina egna slavar, så kallad husaga som det heter på svenska. Men bara 29 piskslag. Så att det är domstolen då försöker undersöka det, har hon fått fler än 29 slag. Och det finns vittnen, det finns flera vita vittnen som berättar att hon den här från Sida Charlotte har slagit Susanna under en lång period upprepade gånger. Och Falberg, läkaren då, intygar också att hon har ärrbildningar på ryggen och på rumpan och skinkorna från tidigare misshandel.
Hur blir då den här Francina Charlotte straffad av domstolen? Det finns inget straff, det finns ingen straffskala för folk som misshandlar sina slavar. Så att det som händer är att domstolen gör en lång utgjutelse över att hur dumt det är att slå slavar så här mycket. Utan det är, man ska inte straffa dem mer än vad som är nödvändigt. Och sen så blir ägaren då, hon blir av med sin rättighet att äga Susanna. Så Susanna säljs till en annan ö. Hon är tvungen att lämna ön, säljs till en annan ägare på en annan ö. Och staten då tar pengarna för försäljningen av slaven. Bilden vi haft om Sveriges koloniala period fram till idag är långt ifrån fullständig eller ens korrekt. För ett par år sedan såg Fredrik Thomasson en reseannons i en av våra största dagstidningar som fick honom att reagera starkt. Och där står det bland annat, det står lite olika saker där, att kom till vår fina västindiska gamla koloni, det är lite allmänt nostalgiskt, och så står det lite olika saker att det är så bra och den är fransk nu igen. Och fransmännen är så glada, de som bor där, för att Gustav III avskaffade skatten. Det är fortfarande tax-free där så man kan köpa billig sprit. Och så står det såna här roliga saker som att de svenska gatuskyltarna finns kvar i Gustavia. När jag såg det här tänkte jag bara, nej, svenska gatuskyltar, nej, nej. Fredrik Thomasson undersökte saken närmare och hittade en tidningsartikel från 1970 där svenska sjömän sätter upp vägskyltarna på uppdrag av Svenska Barthelemy-sällskapet. Så de är ute med mopeder och gatskyltar tillverkade i Sverige och spikar upp de här i gathörnen. Så där är de svenska gatskyltarna som fortfarande är kvar. De var satta upp av samma sällskap som anordnade resan. Jag tror att Sverige ofta tenderar att ha en ganska självgod självbild. De har kanske tenderat att glömma bort vad som har hänt tidigare. Så jag tror att Sverige har trots allt haft kolonier. Och det finns ju antagligen skäl till att ingen har studerat det här förut. Och det är kanske inte bara att arkiven befinner sig i Frankrike, utan det har inte funnits med i den här självbilden. Jag tror att kunskapen är väldigt dålig. Jag kan bara titta på min egen dotters historieundervisning. När de läste om 1700-talet så nämnde man inte slavhandeln överhuvudtaget. Och ännu mindre Sveriges inblandning i slavhandeln.